På tredje plats på kandidatlistan har nomineringskommittén föreslagit Cecilia Wikström från Uppsala. Vi har inte fått in några andra förslag eller nomineringsförslag. Ja. Så har jag. Önskar partirådet bifalla förslaget att placera Cecilia Wikström på tredje plats på listan. Ja. Avslås det, finner Cecilia val. Så det kan bli, hörni. Jag har varit lycklig och glad att representera Uppsala län i Sveriges riksdag. Och jag kommer att, med, på allt sätt jag kan, vara lycklig och glad att få representera Folkpartiet såklart. Men också en större valkrets en gång, om det blir så, i Bryssel. Då lovar jag, precis som Marit och Olle, att göra mitt allra bästa. Jag kommer från en plats i Norrbotten, så för mig känns det ganska stort att mina egna föräldrar ska få med och rösta i det här valet. För första gången på mig. Det är stort. Min mormor och morfar är det som har format mig egentligen. Mormor som 1944 sprang över Torneälven för att ta finska kvinnor och barn över till Sverige när Finland brann. Jag har burits av den berättelsen. Om vad vi alla måste göra för fred och försoning och för att hjälpa till där det behövs. Jag har en droppe sameblod. Jag tror alltid att det är den lilla droppen som för mig vidare. Och nu blir det så spännande och så lärorikt för mig att få lära av Olle och lära av Marit. Och tillsammans ska vi göra allt vi kan för att tala för Sverige och tala för liberalismen. Tillräckligt många tiger. Vi ska tala och jag är så tacksam att jag ska få vara med och lyfta liberalismen i den här valrörelsen. Tack ska ni ha.